Hallå, hej! Välkomna till GAN. Fredrik och Bengt här. Vi har en spännande vecka. Många använder sig av videomöten och även e-handlare. Vad kan vi säga om det? Vad tror du om framtiden? Jag har känslan av att det kommer öka nyttjandet av olika kundserviceverktyg nu i e-handelssajterna. När trycket ökar på vissa sajter och när det finns tid över att göra det också. Verkligen. Och jag tror till exempel videochatt är någonting när du får en virtuell känsla av ett kundmöte som kan gynna e-handeln. Kopplar ihop de här världarna, jag tror verkligen på det. Den här känslan, du kommer in och du träffar en person, en videochat, du får, får hjälp, guidning, kanske runt produkterna och sen enkelt att köpa, konvertera. Vi kommer följa det och skicka gärna insikter till oss om ni har exempel från detta området, så följer vi det gärna. Vi har pratat om det tidigare, det är en hög konvertering på just video och livechatter, så är det spännande att följa. Vi har även sett lite goda nyheter här på bolag som går bra för. Ja, vi har sett flera stycken som har släppt. Ett exempel är Lager 157 som annonserar ut att de bland annat satsar på nya varugrupper. Expansionen inom e-handeln fortsätter. Jättekul, de satsar business to business, B2B. Och jag tror det var 8000 kvadratmeter större lageryta. Wow, jättenice. Det kommer ju självklart skapa arbetstillfällen, så det är ju väldigt roligt. Kul att det går bra. Mm. Och D-Congress har vi varit på med temat Purpose Driven Commerce och mycket hållbarhetsfokus och dina intryck därifrån. Det är ju väldigt spännande. Man har hittat en röd tråd i år bland alla talarna och många pratar just om att man ska vara uthållig och långsiktig och sådär. Rent jättebra syfte tycker jag. Rent allmänt, har du något exempel på något företag bara? Jag tycker om bolaget Hyber då, som både som står för hyra, begagnat och reparera. Och de har en ganska enkelt affärsmodell där man då med barnkläder, man använder dem och ofta växer man ju ut. Det är bra kvalitet, då växer man ofta ut. Där och när man tillbaka dem och så hyr man ut. Mycket av det här sharing is caring, price driven. Jag tyckte du nämnde också att det kunde minska, eller den cirkulära ekonomin kan bli 70% mindre miljöpåverkan med sånt upplägg, så det är ju fantastiskt. Ja, det är verkligen, och vi har ju följt det där lite, den rapporterna, så det är jättekul. Prenumerera helt enkelt kommer växa, e-handeln går in i en ny typ av e-handel, ska jag säga. Ja, bra exempel. Vi kommer få se mer nya affärsmodeller, men också mer purpose-drivna e-handlare. Ja, tjänster alltså. Vi ska ägna lite tid åt att prata om tjänster. Vad har vi för... Ja, tjänster, absolut. Där tycker jag, vi har ju nu att EU bad de stora att sänka kvaliteten på sina strömmade tjänster. Mm. Så de får ju strömma till abonnenter och nyttjandet av sajter som YouTube, Netflix givetvis, men även Amazon, Apple och de andra stora. Så att det till och med påverkar internetlinan. Ja. Och en tjänst som min dotter använder mycket är TikTok. Ja. Har 1 miljard användare. Ja, det är galet. Och det kan ju tyckas som en ganska lite barnslig tjänst på ett sätt. Men de är ju enormt stora, 1 miljard som sagt. Och vad gör de nu inom e-handeln? Ja, de har gjort ett par olika grejer. Det ena är att man tillåter då länkar där man kan handla inne på TikTok direkt utan att länkas vidare. Så de har experimenterat lite där. Men de har också nu lanserat en social grupp-shopping-funktion som är spännande att följa. Så det här kan ju verkligen bidra till, eftersom det är ungdomar. 1 miljard som gruppshoppar, det blir mycket affärer. Det kan bli mycket och det kan ändra vid ett socialt ändrat beteende. Så det ska bli spännande att följa. Jag tänkte också nämna, apropå marknadsplatser, Amazon då, att det går bra för dem nu. Ja, de anställer ju så galet mycket. Var det 100 000 de anställer? Och inte bara det, de ökar lönerna. Hur mycket var det? $2 per timme, kanske inte låter mycket, men i sammanhanget så är det ju mycket pengar givetvis. Mm. Och de tar in även extra anställningar nu under en kortare period. För de som vill det också, eftersom de behöver så otroligt mycket folk. Så det är ju kul att det går bra för dem givetvis. Och marknadsplatser är inte bara Amazon, utan man börjar se marknadsplatser och teknik koppla samman. Att man kopplar samman marknadsplatser som Afound, CDON, Fyndiq, Tradera. Och, så man kan handla, nu läste jag senast här på Åhléns. Hur funkar det?
Ja, det blir väldigt spännande. Jag vet inte, ni som har hållit på med marknadsplatser, gör det manuellt, det är lite jobbigt med Excel-filer eller hur man nu ska få iväg sin data kring produkterna som ni vill sälja. Och då finns det en spännande integrationstjänst som ShareSpine har, där de kopplar upp de här olika marknadsplatserna och du kan koppla på det på dem så att du väldigt smidigt och enkelt kan sälja grejer på till exempel Åhléns marknadsplats nu då. Som vad heter sajten? Vad heter lösningen? ShareSpine. Så kolla upp den. Det gör det väldigt mycket smidigare i för alla parter. Att, jag tror det kan bli bra också även för marknadsplatserna. Mm. Att de kan ju snabbare bredda sitt utbud då, och få en long tail så att säga. Vilket är en av fördelarna med nätet, att du kan ha många produkter. Du, grej of the day då? Ja. Har du det? Du spelade Donkey Kong när du var ung. Wow, nu blir jag nostalgisk. Grej of the day är ju faktiskt Samsungs nya flip-flop-telefon. Galaxy Flip. Och riktigt cool. Nej, smartphone som du viker ihop. Du är som en Apple-kille, du kommer nog springa med Samsung. Ja, man undrar ju. Ja, det trodde jag inte. Men... Varför skulle vad tror du, varför är den bra? Förutom att den är... Förutom att det är en kul gadget då, så tror jag att du får ju faktiskt en större skärm, kommer ni märka. Så att när den är uppfälld längre så att säga, så blir den widescreen. Just det. Och jag menar... AR, VR-lösningar, alltså... augmented reality, kanske även videomöten vi pratar om. Ja, all upplevelse blir ju slidigare på en större yta givetvis. Så jag tror det kommer påverka att sätta fart på den här typen av nya tjänster. Mm. Jättespännande verkligen, förutom att det är en kul grej. Vi har ju också sett att nätläkare ökar väldigt mycket. Kry, vad är mer? Ja just det, min doktor och doktor.se, de tre delar på marknaden där de har hälften då, de första nämnda. Marknaden som är stor då, i siffror? Om man ska lita på Dagens Industri siffror, det ska man väl, så är det ungefär värd 16 miljarder den marknaden. Mm. Och då dubblar de förra året trafiken också på de här sajterna, så det lär väl inte minska i år när man... Kringtjänsten är kanske en bra idé. Att bygga ihop sig med dem. Ja, det tror jag. Om de öppnar upp API och grejer så kan man ju koppla på säkert försäkringstjänster och alla möjliga saker, även apotek och sånt. Så att vi tror kommer att se mycket inom det här området kommande år. Många ekonomer intervjuas. Vad ska vi göra med våra pengar och så vidare. Men Anders Borg tycker jag är bra. Han pratar ju mycket goda råd där. Men det var ju en avslutning där som var väldigt fin just kring att e-handeln är en framtidsbransch. Det var kul att höra. Vi tar och avslutar med de ordet tror jag. Det tycker jag. E-handeln. Ha en fin vecka. Hej.